Frågan, för det kommer att må dåligt. Och, ja, trött kommer han att vara. Om vi säger så här så får jag... Ash köpte fetaste bilen igår, Peter Passa. Den är sinne! Åh, vad fan! Liksom, jag känner så här, man kan inte haffa på någon som är under 18 i alla fall. För då känner man sig som en jävla pedofil. Jag kan göra det. Ja, nej! Fy fan, Svensson! Inte under 18! Ja, under 18! Sitter inte med något toys. Vi sitter bara med Real Boys. Vi sitter inte med något toys. Elsos mamma, hon är min toy. När Elso sitter ner, han är en hund. När Elso står upp, han är min kund. Yeah. Allting är en att punda någonting. Eller han dundrar någonting. Men när vi kliver fram av ströpen, mamma hon blir... Din mamma blir plockad när du är läking. Vi är boys, inga pundare. Vi är boys, inga hundare. Aha. Ey, jag kan skotta framför min moder. När jag skottar det för min broder. När Filip skottar, det är för ordet. Här sprung det en lukt där. Lyckades som sutten. Ja, det var danshåll igång uppå. Han tog det enkelt och han drog glas. Han drog också kokaina. Han tog hash och han tog weed. Han kallades för cannabis. Och han tryckte den i gutten och kallades diva. Och han sprang över gränserna. Bort till Portugal och Spanien. Han sprang ner till Monaco och köpte hippopåse. Han köpte kanilen, han köpte braj. Han var inte någonstans. Han var här, han var där. Sen var han borta. Åh, Filip heter han. Arbetar på jula som en man. Han har praktiska yrken för att gilla mina. Han har tjejer, han har grejer. Han har pojkar, han har vänner. Vad gör de, är min fråga. Vad gör de då? Kör framåt, jag ser dig. Jag kommer hjälpa dig. What the fuck, de skjuter. De skjuter inte. Du, kör dem vidare nu så powergamer dem så fan. Jag kommer inte längre! Fortsätt fram, hjälp mig! Kom och hjälp mig, jag måste till bensinmacken. Jag kan säga att jag smattat dem som fan. Så tillbaka, jag måste. Får jag skjuta den. Flaskan nej, där? Nej. Jag vet inte hur nära var. Sorry. Ja, jag tror inte att du ska betala, om jag ska säga, även om du har haft de där pengarna ska du nog inte betala Fridas skulder, för att kan ju säga att den har töjts ut sen du flyttade härifrån. Vad fan är ni snackade om nu då? Ja, det är en bra fråga faktiskt. If you got a girl problem, I feel bad for you son, cause I got 99 problem, but a bitch ain't one.